Hej, klockan 19.09. Brorsan ringde precis. Han är på väg hit. Jag glömde säga också förut att angående vad vi hade att dricka så har vi öl också. Så det kanske blir det. Det står faktiskt alkoholfri på den Carlsberg. Jättegod tycker jag. Fast den står 0,5%. Så jag vet inte om det är upp till 0,5%. Eller om det är 0,5% och att det räknas som alkoholfri. Men jag tror mer på det senare att det är 0,5% och det räknas som alkoholfritt. Skulle tro det. Den är jättegod den delen tycker jag. Så kanske det blir. Men det får vi se då. Hej då!